Vilket tal ska stå i rutan? Ja, flyttade jag till höger så skulle exponenten minska och flyttar jag till vänster så ska exponenten öka. Och här från 148 till 1,48 så flyttar jag kommatecknet då två steg. Och det betyder att den här exponenten ökar från 5 till 7. Så. Så en sjua ska stå i rutan.